frosten kom i natt. Vi plockar in växter från balkongen. Jag står mitt emot tranan och väntar på bussen. Fånas på Odengatan, döden mitt ibland oss. Vi är alla väldigt, väldigt trötta, men vi fortsätter att jobba. Det börjar regna men vattnet fryser till i luften. Och jag får is emot kinden och det svider i ögonen. Och jag funderar på om vi skulle till och med sakna allt det som svider ifall vi närmade oss slutet. Jag har en kollega som ser jämt ut som hon ska gråta. Fast hon frågar ändå frågor, alla runt henne svarar. Ingen har någonsin frågat något tillbaka. För rädslan att få veta något som man inte vill veta. Röken stiger från innegår. Balkongen är öppen fast november. Ibland vill jag stänga in varmen. Ibland vill jag kyla ner golven. Jag stirrar ner mot parken och lyssnar på andras kvällspromenader. Huvudet är tyst en liten stund innan nästa tanke skriker. Tänk om andra faktiskt gör sitt bästa, till och med de som är sämst. Tänk om de inte är onda utan resultatet av sina erfarenheter. Tänk om det är glassat som rider mig, som gör att jag bär denna illbild. Att det är min spegelbild som jag projicerar på alla gamla vänner. Jag tror jag vet bättre än alla som tror detsamma. Det var länge sedan min pappas vänster fanns på riktigt. Och jag säger att jag förlåter och bärs en vass och tung ilska. Jag gråter nästan aldrig mer.